Hej, jag heter Tuve Skånberg och jag är femte namn på Kristdemokraternas valsedel till Europaparlamentet. Den 7 juni i år så är det val och bakom mig så har jag just det Europaparlament där flera svenskar tillsammans med andra europeer kommer att hamna. Om du vill kan du ge mig förtroende att vara din röst här i Europaparlamentet. Jag vill kämpa för Östersjön. Jag tycker att det är oerhört viktigt att vi får behålla Östersjön som ett levande hav, ett innanhav inom EU. Och jag vill vara din röst för att det ska kunna bli en skillnad. De döda bottnarna, mögen och tången som ligger på stranden, allt det kan vi göra annorlunda. Alkoholen är en fråga som jag vill prioritera. Våra barn och ungdomar dricker den tyska och danska smuggelspriten. Vi måste få stopp för detta. Det kan vi genom att skära ner införselkvoterna. Du kan göra skillnad genom att rösta på Kristdemokraterna. Vi vill allesamman få ner införselkvoterna på alkohol. Sexhandel är fullkomligt omöjligt att acceptera. Jag som man kan inte inse att man kan köpa en kvinnas kropp och förnedra henne genom att be henne för pengar och ställa upp på det som hör till det mest privata och intima och värdefullaste vi har. Sexhandeln med bordellerna i Tyskland, i Berlin eller i Amsterdam vill jag ha bort. Jag vill kämpa mot trafficking, att transportera kvinnor och barn som boskap genom Europa. Ge din röst på Kristdemokraterna och vi gör en skillnad. Jag vill också se en skillnad när det gäller att den svenska offentlighetsprincipen också skulle slå igenom här i Europa. Vi vet hur mycket vi värdesätter den offentlighetsprincipen i Sverige. Visst skulle det behövas också i Europabesluten. Allt detta kan du göra skillnad om du röstar med Kristdemokraterna den 7 juni. Kryssar du för mig så är det jag som blir din förlängda arm in i EU-parlamentet. Tack!